För att dela din skärm i Zoom så klickar du på den gröna Share Screen och så kan du klicka på Screen och sen Share. Då visas allt som du själv tittar på din skärm. Den här videobilden syns varje gång du delar någonting och du kan flytta den, du kan gömma den eller så kan du klicka för att se fler deltagare under tiden. Detta är det enklaste sättet att dela och för att ta fram ett dokument så tar du bara fram det och sen så ser de andra vad du gör på din skärm. Det är också så att dina deltagare skulle kunna se om du tittar på din mail eftersom allting som du visar på din skärm det ser de andra deltagarna. Det finns ett annat sätt att dela också och det är att dela enbart det man vill visa. Jag ska börja med att visa hur du delar en PowerPoint-presentation, för det är lite speciellt. Vi gör så att vi plockar fram presentationen, sen startar vi den i sitt bildspelsläge. Och då täcker den ju hela skärmen och då behöver vi hitta tillbaka till Zoom för att dela den här presentationen. Och det gör du enklast genom att trycka på Windows-tangenten. Då ser du hela listan med allting som finns igång i datorn. Och där ser du också Zoom som du kan klicka på. Och när jag klickar på Share Screen så vill jag inte dela min PowerPoint-presentation just i redigeringsläget utan det är ju bildspelsläget som jag vill dela. Så därför klickar jag på bildspelet och sen på Share. Då ser alla andra deltagare enbart den här PowerPoint-presentationen. Det spelar ingen roll om jag hoppar till någonting annat, till exempel min mail. För att titta någonting samtidigt för de kommer bara se just den här delningen. En superviktig sak för att du ska kunna bläddra i en PowerPoint-presentation är att du måste först klicka i den en gång med muspekaren. För att du ska kunna bläddra med piltangenterna på det här sättet. Och sen när du är färdig med din presentation så kan du klicka på Stop Share. Om jag delar ett dokument, till exempel ett Word-dokument, på det här sättet så ser alla enbart det här dokumentet. Men jag vill kanske dela ett annat dokument. Då går jag upp här på New Share och sen letar jag upp det andra dokumentet. Här. Och så klickar jag på Share och då hoppar den direkt över till att visa det dokumentet istället. Så det är inte tvunget att klicka på Stop Share mellan varje. De här knapparna i Zoom är ju de som annars syns längst ner och här kan du styra det du brukar styra i Zoom som vanligt. Men är det så att du tycker att den här tar för mycket plats så kan du gömma den genom att klicka på More och sen Hide Floating Meeting Controls. Och för att få fram den igen så trycker du Escape-knappen längst upp till vänster på tangentbordet. Då gör jag det nu. Och så klickar jag på Stop Share. Under Share Screen så kan du också dela andra saker som till exempel en whiteboard som du kan rita på. Som standard kan också dina deltagare vara med och rita samtidigt. Under fliken Advanced så finns det ytterligare möjligheter att dela någonting. Till exempel att du delar din PowerPoint som en virtuell bakgrund. Det innebär att du kan synas framför den. Det finns en egen film för just det. Du kan också dela en viss del av skärmen. Så att du kan välja storlek på en del av skärmen som du vill visa. Du kan dela enbart ljud, till exempel om du vill spela upp musik som hörs i rummet. Att dela video innebär att du delar en fysisk filmfil som du har i din dator. Och om du behöver dela en video som ligger på nätet, till exempel en YouTube-video, så gör du så att du delar webbläsaren med YouTube-videon. Och sen kryssar du för Share Sound och Optimize for Video Clip. Det gör att kvaliteten går ner lite, men du slipper det här med att filmen lätt kan hacka för det är mycket som Zoom ska hantera när den spelar upp en film. Och då klickar du på Share och då kan du spela upp filmen. And unfortunately that failed. Eventually though... Det kan du gärna göra i helskärmsläge också under tiden som du delar den. Till sist vill jag bara tipsa dig om att du kan
gå in i ditt eget Zoom-rum med din mobiltelefon. Bara se till så att du inte är inloggad i ditt konto på telefonen, utan klicka på Join och sen så går du in i samma rum som du har öppet. Och sen kan du se hur det ser ut för dina deltagare när du delar någonting i Zoom. På så sätt kan du lära dig vad som funkar just för dig.